Men det här är ju så att säga den ekonomiska delen av och det är inte bara ekonomi utan det handlar ju även om vad man tror sig kunna veta om samhället och det är ju två frågor som jag brinner väldigt starkt för att de för idéer som jag tycker att det här är sånt som de flesta borde känna till. Vad skulle du säga är något av de viktigaste sakerna som man borde lära sig själv om för att kunna förstå så att säga samhället och ekonomin och individen och politiken? Det är en bred fråga såklart, men bland det viktigaste tycker jag det är ju att se om du skulle ha det extra dukat för dig i livet så att du skulle ha garanti till jobb, garanti till en inkomst. Hur skulle det då kosta samhället i stort? Vad innebär privilegier i ett samhälle där trots allt alla måste kunna så att säga sköta sin egen business. Inte det sagt att man inte såklart interagerar med andra människor, men det är ju inte så att det finns ju inget sådant som en gratis lunch som det brukar heta va. Och man måste då inse som Bastiat säger att du kanske ser att staten lyckas skapa ett antal jobb i en viss sektor. Men vad ser du inte? Vilka jobb försvinner kanske som inte skapas i en annan sektor? Vad hade nettot varit om detta inte hade skett? Så alltså, även om det kan verka frestande och ha den här säkerheten som är betingad av att andra ställer upp, ja, snarare tvingas till att garantera din säkerhet. Vad kostar det samhället i stort? Och till och med dig som individ, vad kostar det dig i möjligheter, i rörlighet på arbetsmarknaden? Så att det jag skulle förespråka det är ju att se på implicita konsekvenser som inte direkt manifesteras i din vardag men som likväl finns där på grund av de ekonomiska policies som förs. Och för att se dessa konsekvenser så krävs det att man som individ försöker få en bättre förståelse av hur det samhället vi lever i faktiskt fungerar. Som att och det är ju inte bara av till exempel liberala anledningar man bör försöka få en sån förståelse. Utan det är ju någonting som borde få varje individ att tänka efter att borde inte jag faktiskt vilja förstå den värld man lever i? Jo visst, alltså det känns som att folk har en uppfattning kring sin egen sociala sfär och per extension nationen som sådan. Därutöver så har man mer förutfattade meningar om vad som gäller, men man kallar det likväl kunskap då va, så att det finns ju många generella uttalanden om Kina och hur det ekonomiska systemet fungerar där som inom citationstecken tar jobb från övriga. Men vad de genomgår för ekonomiskt system, var individ i det samhället har för incitamentstruktur, det har man inte insikt i. Så man ser det mer som något organiskt eller kanske något slags maskineri som verkar där i fjärran. Trots att man såklart måste anbringa samma perspektiv som man har på sig själv på andra individer här i världen. Om du skulle säga några, vad ska jag säga, några saker som man borde kika in på som person, om du skulle säga till någon att det här är några områden som man borde läsa på för att få en bättre förståelse och för att kunna så att säga skrida in på den här fortsatta revolutionen, eller fortsatta upplysningsfilosofin, upplysningsspåret. Vad för ämnen, vad för verk skulle du rekommendera? Ja, när det gäller ämnen så skulle jag ju generellt sett rekommendera libertariansk etik och
marknadsekonomi alltså. Det är ju just för att ekonomi är nästan en form av sociologi. Man alltså, det utgår från människors agerande och människors preferenser. Men det här de implikationerna för hur samhällen frodas i välstånd eller inte, det är där de avgörs, det är där förståelsen utvecklas kring dessa principer. Och 9 av 10 policies som förs politiskt sett är ju trots allt ekonomiska sådana. Definitivt. Så att där finns det ju en väldigt viktig källa till kunskap som är ganska outnyttjad eller okänd för folk i allmänhet. Ekonomi har blivit någon abstrakt verklighet istället. Så att definitivt tycker jag man ska läsa, jag skulle rekommendera Bastiat till exempel, som skriver väldigt pedagogiskt och tydligt och om viktiga principer som man kan ta till sig på direkten. Sen rekommenderar jag såklart fortsatt läsning i mer generella ekonomiska teorier, men där tror jag du är mer bevandrad på att rekommendera verk. Men alltså, en ekonomisk uppfattning är väldigt viktig, likväl som en etisk uppfattning. Det räcker inte bara att vara övertygande i sina ekonomiska argument, utan det är ju trots allt så. Alltså, att vara övertygad är inte den viktigaste poängen. Den viktigaste poängen är ju att försöka förstå så mycket som möjligt. Men ekonomi är en viktig del för att kunna få en sån förståelse av vad det är för sorts politik man egentligen önskar sig vilja ha. Och jag håller verkligen med dig att Fredrik Bastiat är en av de bästa ekonomer som har skrivit, definitivt vad gäller på ett pedagogiskt plan. Mitt standardexempel som jag rekommenderar folk till för att kunna få som störst ekonomisk förståelse som möjligt är George Riesmans Capitalism. Och det gör jag rekommenderar den, inte för att jag håller med George Riesman om allting, men för att han för upp de största insikterna som har förts fram genom ekonomins historia, och han för fram det på ett väldigt pedagogiskt sätt och väldigt systematiskt sätt. Och han gör det samtidigt som han för fram ett storskaligt försvar av kapitalism. Så att han för både ett etiskt resonemang och ett ekonomiskt resonemang. Men det etiska resonemanget som han för fram, det bottnar i det ekonomiska resonemanget. Så han gör en väldigt bra insats där. Sen på moralområdet så finns det ju så otroligt mycket att läsa, och jag kan inte säga någon filosof som gör den moraliska etiken område rättvisa. Nej, det är nog snarare så att man får ha en stor ström av olika filosofiska tänkare där. Man får inte fastna för någon, man får undersöka allas resonemang tills man kan se vilket resonemang som är mest rimligt. Ja, precis. Det som håller, det som, och sen får man ju ha det tills man kanske eventuellt hittar någonting annat, va? Men att det är viktigt att söka runt det. Jag menar, Rothbard har ju skrivit om Murray etik. Rothbard. Ja, Murray Rothbard har skrivit om etik i sitt verk Ethics of Liberty. Och det kan väl vara ett bra verk att börja med, även ifall det är ganska starkt och definitivt innehåller vissa punkter som man svårt att smälta och som kanske jag inte nödvändigtvis håller med om, men mycket som står där, det stakar ändå ut en väg för libertariansk etik. Jag skulle säga att många av hans fördelar är att han visar på att det kan finnas en logik i moraliskt resonerande som man bör hålla i huvudet. När man för fram ett moraliskt resonemang, då ska man försöka göra det så logiskt som möjligt. Man ska inte kunna komma in med ad hoc-resonemang som rättfärdigar ett visst beteende som man tycker om, men som man inte kan rättfärdiga på annat sätt. Nej. Då är det bättre att undvika moraliskt resonemang och försöka
så att säga, säga att man får erkänna att man kan inte försvara sin egen ståndpunkt förutom att man tycker om det, vilket jag anser att det är helt okej resonemang faktiskt. Men om jag skulle säga något viktigt verk som jag skulle rekommendera, så är det ju att man studerar inom epistemologi, som i frågan vad kan man veta egentligen? Och som den bästa filosof på det området, det är en nutida filosof, Eliezer Jutkowski. Mm. Och jag har rekommenderat hans, ska jag säga, introduktionsbok i ämnet, Harry Potter and the Methods of Rationality. Jag rekommenderar den väldigt starkt, speciellt om ni har läst Harry Potter. Så det är en mycket bättre variant av de andra Harry Potter-böckerna. Okej, jag ska erkänna att jag har inte börjat läsa den mer än till introduktionen, men att det verkar vara en intressant litterär prestation han har kommit med där. Så, det här är ju så att säga att föra fram kunskap, att försöka få folk intresserade av att vilja veta mer. Det är ju egentligen ett av vad man skulle säga ett universellt mål som alla libertarianer skulle kunna sträva efter. Att det här är någonting som alla, alltså det här är kunskap och sånt som vi alla borde vilja föra fram, för att vi tror att den politik vi förespråkar är nog den mest rationella man kan tänka sig. Just. Mm. Och då tror jag att vi kan tacka för oss idag. Ja, det känns väl så. Vi återkommer med mer så småningom såklart, men... Och jag hoppas att ni har fått inspiration till att vilja läsa mer om de här ämnena. Ja, precis. Ja, tackar för mig. Tackar för mig också. Ha det bra.